Men vänta nu, är det någon jävla bokklubb vi håller på med? Jaha. Och är vi... Välkomna till Decibel TV. Förlåt så hemskt mycket. Välkomna till Decibel TV. Jag läser otroligt intressant bok här. Alltså, jag har lite fusklapp faktiskt. Mm. För att dagens gäst, det är så otroligt långt CV med alla som han har spelat med och jobbat med. Therion, Notre Dame, Merciful Fate, King Diamond, Dream Evil, Dimmy Borgir, Sabaton, Memento Mori, Barndom, Snömannen. Det är helt sjukt. Ja. Ja. Det är väl lika bra att vi tar in gästen kanske. Snowy Show! Välkommen! Hej! Tack så mycket. Hela vägen från Göteborg! Det ja, det pandemin är över. Måste man få göra det? Ja, ja. Aldrig träffat dig förut, men det är lätt. Nej, för fan. Sådär, ja. Skräckrock. Det känns som alltså den här genren man förknippar dig med. Även med det här... Fast det är roligare på svenska så. Det är ju, som du sa när vi var på serietidningsgrejen här, och då sa du så här, tjock. Nej, chock heter det på svenska. Ja. Alltså du kommer ihåg serietidningen. Tjockrock, det är en annan. Det är en hel... Fan, jag ser fram emot det. Det går liksom inte. Ordentligt. Det går inte att låta bli att skämta för göteborgare. Tro mig, jag lider av detta 24 timmar om dygnet. Ja, jag höll mig i skämt. Ja, flera sekunder. Vi ska bara ta skärpan, skärp. Ja, precis. Jo, men så är det. Tills nu. Kolla här. Nu alla våra kära Decibel TV tittar. Precis. Varför? The Book of Heavy Metal. Varför? Ja, varför ska man läsa? Jaha, jo men det är så här. Om du vill veta hur det är, hur sanningen är bakom den här gulliga fasaden som Hollywood och alla andra har försökt upprätthålla under alla år. Det står bland annat där att liksom, jag kommer inte ihåg exakt, men att jag säger sanningen så som den är. Mm. Din sanning alltså. Ja, men det heter ju så här, living the dream. I tell you I like it is. Du vet, liksom inte den här fasaden, eller vems sanning. Men jag är övertygad att jag har mycket polare och kollegor som hellre står med ett champagneglas här och allting är så jävla coolt. Och så har de pissat i det ungefär, bara för att upprätthålla fasaden. Men jag berättar liksom, hur det går till. Liksom, mycket inte enbart det, utan det är att det börjar egentligen som en slags självterapi. Istället för att hoppa från Älvsborgsbron i Göteborg eller spendera alla pengar jag har på en psykolog. Så här, för knark tror du skulle säga. När jag fyllde 40 liksom. Så, här, va? Så att då tänkte jag, och då fick jag en impuls av att jag aldrig skrivit sådär eller fört en dagbok eller dylikt. Men så tänkte jag, för att få perspektiv på saker och ting, jag är mycket do it yourself om jag har begripet det. Så att jag tänkte att jag får lösa det själv också. Va? Så att då började jag skriva och gå igenom hela livet sådär. Och det var ju liksom en jävla berg- och dalbana. Tårar och skratt och hit och dit. Ja. Och så märkte jag att successivt efter ett par veckor när jag hållit på med det konstant, liksom 24/7 kan man säga. Så då kunde jag titta ut genom fönstret fast det är ett grått november i Göteborg och ändå se, oj solen skiner, vilket jag inte har sett på ett bra tag för jag såg allt så jävla dystert och mörkt. Ska jag prata långsammare? Du är från Göteborg, det är liksom hopplöst. Nej, inga problem, ligger nej, så då märkte jag att det fungerar liksom, att få lite perspektiv och rannsaka sig själv och steppa ut från sig själv på det sättet. Va? Så att därför så fortsatte jag med det när jag var ute och turnerade och höll på så här. Och så tänkte jag, det började fasa över till att göra en bok om det. Jag tänkte, det här är ganska intressant för folk andra att läsa. Så det var inte alls tanken från början, utan var bara det var för en egen skull. Liksom, så. Men sen så är det ju... Ja, men man har en ganska intressant historia. Jag har ju liksom gått fullt mitt hjärta och gått mot strömmen och ska säga och gör vad fan jag vill och sluta. Jag har väl lyckats köpa ett namn av att som vi sa här innan du kom in här att det är ju ett imponerande CV minst sagt. Ja, verkligen. Och som du just nämnde, det var ju faktiskt precis det vi ville prata om sen. Do it yourself, kungen, sa vi. Ja. Det är ju verkligen du.
nu börjar det bli lite vanligare att band har sin egen label och man gör sina egna videos och sådär. Men du har ju... Öl. Ja, precis. Ja, men exakt. Men du har ju verkligen... Du är ju verkligen hands-on på det du gör. Inte bara boken, dina album och du sjunger, skriver, producerar, spelar allting. Och så bygger du teatralisk scendekor, inte bara till dig själv utan även till Therian. Vad är fördelar och respektive nackdelar med att vara DIY? Jag har pratat engelska under den här pandemin under lång tid, så jag kommer inte ihåg de här uttrycken ens. Men, med att liksom, ja, det är inte by design, utan det är snarare liksom, ja, vad heter det? Alltså, man har inget val. För det finns inga pengar för det hela. Och så här, ska jag bara acceptera det? Att liksom, åh, jag kan inte få de här coola giljotinerna som Alice Cooper har, för det finns inte i Göteborg. Eller, vet så. Och du vet, när jag försökte hitta likkistor så här, som ser ut som du vet, transylvaniska, så här, då ringde jag runt på 90-talet när jag var på med Notre Dame så här, till så här, begravningsbyråer. Och så här, om det ska vara så här sexkantig eller vet, så här, Dracula, nej, det får nog ringa Östeuropa. Så här. Tänkte jag, vad så jävla jobbigt. Liksom, så så det slutade med att jag byggde det själv. Liksom. Jag menar, jag är ingen snickare, men jag menar, det är bara att titta. Liksom, det är ju inte meningen att det ska begravas folk i den heller, så att, så, utan det ska ju bara fungera för det ändamålet i teatraliskt syfte. Liksom. Men, så, då, jag menar, hur svårt kan det vara, tänker jag. Jag är ju inte helt dum i huvudet, liksom, så det är bara att göra det. Liksom. Ja. Men det handlar inte om att du har ett väldigt kontrollbehov då? Det kan, alltså, vi pratade lite om det igår, att, vad fan ska jag säga? Jo, men om jag har idéer så är de uppenbarligen väldigt färdiga. Mm. Och det finns inte så mycket utrymme för att folk lägger sig i dem. Mm. Om man säger så här, va? Jag har ingen kontrollbehov. jo, men alltså, jag har en väldigt färdig idé. Sen kanske det var så att jag inte kan sjunga. Nej. Eller jag kan inte spela in musiken. Eller jag har ingen studieutrustning och så vidare. Så här. Och successivt så har jag insett att, ja men herregud, jag betalar massa pengar till den här snubben för att göra det, och så blir jag inte nöjd ändå. Mm. Hur svårt kan det vara? Jag menar, med dagens teknologi och så vidare, så menar, då kan alla göra det själv. Och jag är ju inte tekniskt intresserad alls liksom, egentligen. Men jag har ju liksom fått stånga mig igenom den här skiten, och så har jag fått kunniga människor att sätta upp templet så åt mig, så jag har alla gitarrer, jag har alla, du vet, allting där. Så att då bara jag startar det och så gör jag en låt och så pillar jag tills jag är nöjd. Men krävs det att man, för att bli framgångsrik på det här do-it-yourself-sättet, som ju faktiskt då krävs nu mer om för många. Men om man är ny i branschen och liksom seriös på att slå igenom och inte har den långa erfarenhet som du har av mer det här old school-sättet att vara rockstjärna på heltidsmusiker. Vilka fallgropar finns det då i att göra... Do it yourself. Jag tänker så här, nej, men det är nästan lite så att jag tänkte göra föreläsningar. Jag har fått förfrågningar om det på musikuniversitet eller vad fan det är, gymnasier och så här. Och jag är mer intresserad av att berätta för dem hur det faktiskt ligger till. Liksom, att det är lite ett rosa skimmer som kan målas upp även i skolor, gissar jag i alla fall. Liksom. Mm. Och då vill jag berätta hur det faktiskt ligger till i verkligheten. Och nu tappar jag vad du sa, men alltså, fördelen med det är ju att det är ingen... Det är ingen piece of cake, det är ingen walk in the park, alltså det är jävligt tufft, va? Och du får sätta dig in i alla saker, så det är en väldigt romantiserad bild som målas upp ofta. Där folk tror att det bara rasar, bara, ja fan, och släppte plattan, nu kan du ju bara sluta och jobba liksom, eller med det du gör. Men det är ju totalt fel, utan du får verkligen vara jävligt ihärdig och sätta dig in i skit. Jag håller på att bråka med sådana aggregatorer, eller lite aggregatorer. Ja, just det. Ja, men till exempel, för att lägga upp det på alla dessa digitala plattformar och så här. Man ska, de som tar in pengar åt en från YouTube. Ja, men då får man också signa upp till exempel med Sound Exchange i USA för att de samlar in pengar till skillnad mot Stim då. till exempel bara. För att det kan vara, vad jag förstår, att vi samlar ju våra system, GEMA i Tyskland, söker med Frankrike och så vidare, och i USA. Men det är också så gammalt. Det är liksom hela världen står med två ben. Ett i 1900-talet och ett i det nya. Sen digitaliseringen och framförallt sen internets inträde liksom, så har världen förändrats totalt. Liksom. Mm. Så det gamla har ingen relevans. Det finns massa instanser som man ska betala massa pengar till för att lägga ut sin egen musik. Exempelvis, som, vad fyller ni för funktion?
Ja, men det måste man göra. Det är obligatoriskt. Men varför? Varför? Det fyller ingen funktion längre. Det är jättemycket sådana grejer nu där det är dags att liksom rycka upp skiten med vad ska man säga, gräsrötterna. Ja, ja, vi står och börjar på en ny kula. För vi står inför en helt ny värld. Liksom. Mm. Ja, det blir ju väldigt utmålande här. Men jag menar, det finns så jävla många moment i det här. Och, och det är ju inte så att jag är intresserad av alla dessa. Men jag är bara intresserad av att överleva. Liksom. Ja, så då får jag liksom sätta mig in i skiten. För när jag överlåter det åt någon annan. Om du får ju delegera, ja visst, och så blir jag bara, har du gjort det? Nej, det kom något emellan morsan, vet du, bara bortförklaringar. Så ja, men fuck it, så gör det själv. Ja. Det går fortare att göra det själv än att instruera någon som ändå inte kommer att göra det. Plus att pengarna försvinner. Ja, där också. Det gör det ju. Det men då är det, grej. Perfekt. Då får du alla pengar. Ja, just det. Alla, eller det är ju ingenting. Liksom. En polare till mig får ut 100% av någonting. Jag har en polare till mig. Han har ut en platta här 2018 som debutant. Så där, i alla fall. Och så var han inne på Stimmer och så såg han, wow, jag har samlat in 3,50. Det var inte ens det, 3,24. du får en utbetalning så här 2092. Ja. Jo, men det är kanske inte så bra exempel. Men nej, det är inte så att det är automatik liksom, nej. För att du har ut en platta. Nej. And I will be back to haunt you. Kiss på väggarna, inte urin dock, nej, men alltså Kiss, David Bowie eller vad det nu är för någonting, och det är det som vi, wow, sån vill jag bli när jag blir stor, eller så, inte Bill Gates och liksom alltså finansvalpar, det är inte det man har satt upp till, så man har bara trott att man finslipar allting och ser så jävla bra på att posa och spela sin gitarr och skit liksom, ja, men sen den andra businessdelen av det hela, det är ju minst lika viktigt, och jag är ju inte så att jag är alls egentligen intresserad av det. Men vem fan ska annars göra det? Liksom? Ja, men absolut. Om vi kommer till ditt senaste album då. This is Heavy Metal, Plain and Simple. Mm. Så valde du ut lite ett speciellt sätt att lansera det. Det kom en låt i månaden. Mm. Och hade, du är väl gästartister på i princip allt. Ja. Name droppa lite här nu. Vilka som jag har en grym tjej. Tror hon är från Stockholm. Erika. Ja. Jo. Ja, men det har längtat efter länge. Liksom. Jag tycker att det blev skitbra. Ja, skitbra. Det passar dig. Vi har fått så mycket härliga recensioner för det faktiskt. Ja, det... Men du har jättemycket... Nej, droppa lite gäster här. Alltså, jag har dragit jävligt många. Vissa gick ju fan bort innan. Liksom. Ken Hensley bland annat. Jag har varit i kontakt med Dan McCafferty, liksom min gamla barndomsidol, Nazareth-sångaren. Nu sitter jag med en låt här som Susie Quattro, och jag håller på att dela med henne så att hon ska göra det. Och så här. Men alltså, utöver det, de som faktiskt har gjort
Det är nu på den nya låten som kom förra veckan, ja. Weekend Warriors. Göteborg. Ja, men då var det lite så här Göteborgs knega tema liksom. Så, ja, så. Det var och, det Martin Westerstam från Lilla Syster. Och, ja, och Loke också. Och så var det Ralf Gyllenhammar från Mustasch och Jocke Berg från Hardcore Superstar. Hardcore Superstar. Mm. Och det tyckte jag blev jätteroligt också. Liksom. Absolut. Men jag ser att alla möjliga folk från, jag har en låt, jag har ju varit i kontakt med väldigt mycket olika gitarrister och så här. Och låtarna började ta slut liksom, med solen och så jag har alla möjliga i alla fall. Liksom. Och då var de på mig och tjata, vad fan jag får min låt, när ska jag göra den? Och så här, så att jag sa att fan, vi är redan uppe, vi är låt nummer 9 nu på det här året. Mm. Och sen släpps jag en varje månad. Så då tänkte jag så här, men okej, men jag samlar ihop alla de här jävla gitarristerna på en och samma. Så jag skrev en låt som heter Guitarmageddon, som är instrumental. Så kan ni bara gnissla loss. Göteborg! Göteborg! Nej, men alltså, jag har lite, så här, jag lite så, lust. Ja. Gnissla loss med er! Jag spelar ju mycket sådär, ja, precis på den här låten som du har sjunger. Där spelar jag ju gitarrsolo. Ja, ja. Tell me heter den. Då spelar jag ju... Ja, förutom dig så spelar jag allting själv liksom. Mm. Och även solen och sånt där också. Men jag spelar lite melodiskt ungefär så gott jag kan, lite som Mace Freely eller du vet vad det är, så här. Och det så tycker jag passar liksom, så här. Jag har inga ambitioner att briljera. Shit, vilka sweeps jag kan göra. Det kan inte du göra. Nej, men det är inte jag intresserad av. Och du har ändå varit gift med Malmsteen liksom. Fast jag tycker han är fantastisk. Så att det, det är det, ja. Han är dock inte med och swipa loss här. Nej, jag vågar inte ringa honom. Fast jag har på grund av pandemin, eller hur? Ja, just det. Jag kan skylla på det. Nej, men det är jättemånga olika gästartister från alla världens länder. Liksom. Mm. Och vad fan är det mer för folk jag har med? Liksom? Kom inte ihåg. Jag har med Hank Sherman från Merciful Fate på en låt som heter Metallicus Tinnitus Satanicus, The Devil's Orchestra. Jag tyckte det var en vitsig titel liksom, som handlar om att jag har tinnitus och det är liksom piper hela tiden. Så. Ja, så. Och det är ju vad ska man säga, vad fan heter det? Det är ju på grund av att man har skramlat och hållit på med detta skiten här i så många år. Liksom. Du har en hyfsad adressbok kan man säga. Ja, exakt. Jo, men så, och även på den så har jag med Steve Sylvester från Death SS, italienskt skräckrockband. Liksom sådär. Men vi är inne på skräckrock igen här. Ja, jo, men alltså, när jag var med i King Diamond då, så spelade vi i Milano, så var det ett lokalt förband och det var de Death SS. Och de kom ut och såg ut som vampyrer och någon var en zombie liksom. Ja. Och jag tyckte, wow, det är helt fantastiskt. Jag bara satt så här och tittade på det hela tiden. Och det kom ut nunnor och så här tjocka och några bödlar och kastade likmask på publiken. Och så här, wow, det är som Alice Cooper 10x10 liksom. Jag tyckte att det var ganska värdelöst måste jag säga, men det var ju tuff image. Ja. Så det var liksom lite mer förlaga till Notre Dame. Ja, mogna saker vi gör på jobbet. Man kan inte få allt. Nej, men alltså, jag tycker det är så jävla viktigt. Jag är uppväxt med Kiss liksom. Ja. Hade de sett ut som Basic Rollers så hade jag inte gillat dem. Nej. Alltså, nej. Utan är, ja, men jag tror att vi har alla det gemensamt på något sätt. Alltså, det menar, paketeringen är minst lika viktig tycker jag. Alltså. Oh ja, absolut. Och det gäller ju för fan allting. Liksom. Det är inte så att du raggar på en brud. Wow, kolla hon där borta. Vem då? Ja, hon den gråa, inte så här musen där borta. Liksom. Ja, om hon har jättegott hjärta. Ja, det skiter väl jag. Jag vill att hon ska ha schyssta patta. Liksom. Nej, men i alla fall. Man går ju på synintryck och alla grejer.
Om vi då leker med tanken att Snowy Shaw skulle göra någonting helt totalt oväntat, alltså säg någonting väldigt avskalat och jordnära, vad skulle det bli i sådana fall? Ja, du menar rent musikaliskt, så att säga. Jag har varit inne lite på att jag är ingen fena av att spela akustisk gitarr exempelvis, men jag gillar ju väldigt mycket Uriah Heep och den där lägerhältsgrejen så, som jag uppfattar lite så hippie. Så det har jag varit inne på att göra faktiskt. Liksom. Där kanske liksom fokus ligger mer i berättandet, någon slags storytelling på något sätt. Lägre alltså, music for burning marshmallows. Ja, visst jag. And crosses. Ja, men för, man säger ju det kan ju låta som en gammal klyscha, men att en bra låt ska funka i det formatet också med en ackegur och sång, liksom. Säger man ofta. Och det är ju delvis sant, eller skulle jag säga ganska mycket sant. Och då vill man göra det på det sättet, i det formatet. Så att jag menar, nu när jag skulle varit ute, om inte pandemigrejen hade inträffat, så då skulle jag gjort en turné på boksigneringsturné. Som då ska jag spela halvt semi-akustik liksom, så här, helt enkelt. Och åka runt, signera böcker, skaka tass med folk. Åka själv så att säga. Bara. Ja, med meet and greet och signering. Exakt. Så skulle jag ha en snubbe till med mig liksom, som kanske spelar keyboard och sjunger lite för att fylla upp lite. Så här, men annars, och då skulle det bli så avskalat, alltså improviserat. Och, alltså just för att jag tycker att det blir ett sånt stort maskineri att liksom folk har så här 60% förinspelat och det är som en föreställning där det enda som skiljer giggen åt från kväll till kväll, det är att liksom hello Berlin istället för hello London ungefär, va? Kära örebroare. Ja, precis. Ja, men alltså för att det blir så, för det är så inrepat och koreografin och så där, och jag har ju själv gjort det så där för att kunna förverkliga den bilden jag vill ha utav det liksom. Ja. För det är en jävla apparat eftersom man vill ha något komplex över Welcome to the Night med liksom, så det ska vara enögda jättar och guillotin och sådär. Och så försöker man göra det med hobbylim och papier-marché liksom. Ja. Hur får man då inte bli Hello Cleveland? Ja, det då. Nej, men det ligger ju bara, alltså det är väldigt lätt att göra. Jobbar du jämt? Det verkar som, när vi har liksom haft projekt ihop och du har skrivit åt mig och jag har sjungit på din platta och så senaste åren. Du jobbar ju jämt. Alltså jag jobbar ju tills jag stupar, men du jobbar ju en timme till efter att du har stupat. Ja, jo, men det kostar ju på. Alltså, man är ju ingen ungdom längre, så liksom det, man krackelerar ju liksom. Alltså, jag orkar liksom inte med mig själv. Alltså. Man ser ut som en vissensallad som dig, en närstående till dig sa. Ja, nej, men det blir ju så. Alltså, men det är, samtidigt, jag vet inte varför. Alltså. Vi har försökt att luska det senaste tiden, varför har man det. Men till exempel att nu har jag bestämt det att jag ska släppa en låt i månaden under året. Alltså idén till det är ju egentligen att vi vänder på steken. Varför ge ut en platta med 12 låtar i ett bräde som en livslängd på cirka 2 månader? Ja, men då släpper vi en låt i månaden istället liksom. Eller vi, ja. Och när den släppt alla 12 låtar, då kommer det fysiska albumet? Då kommer det fysiska albumet. Alltså perfekt. Till exempel en dubbel-LP med bonustracks också liksom. Och en CD, för uppenbarligen så köper folk det i Amerika fortfarande. Liksom. Och vinyl? Ja, men det är ju dubbel-vinyl. Alltså, ja. Jo, men så då sammanställs alltihopa där på, för dem som vill ha det fysiskt. Liksom, så här. Och då är det limiterat och färgade vinyler och bonuslåtar och så vidare. Men jag tyckte att det var film på det och det. Ja, the making of. Ja, precis. Nej, men det, i alla fall, jag ska återgå till frågan. Det var ju att liksom, har jag sagt att jag ska göra det så måste jag ju hålla det sen. Att det är en promille som bryr sig om låten kommer eller inte. Jag gör det för min skull, att jag får hålla det jag lovar. Liksom. Och så den 24 varje månad kommer det en ny låt. Liksom. Ja, du vet jag. Så på julafton, då jävlar. Då är det inte bara Carl Bertil Jonsson, då är det också Snowy Shaw. Ja. Jo, men den kommer ju komma för pre-orders redan i förväg här, så man kan förbeställa, för att den är limiterad. Och den är i vanlig ordning signerad, dedikerad och numrerad, liksom, de här plattorna. Och det är, jag gör ju allting via min egen webbshop och sen har jag liksom lite andra kanaler. Sådär, va? Men det är så jävla komplicerat. Adressen till Snowy Shaw webbshop här. Snowy.net bara. Snowyshaw.net. Men alltså, det är så tveeggat svärd. Alltså nu, i och med internet, så har ju allting förändrats så radikalt. Och det är ju klart fördelaktigt, för att ha alla samma möjligheter. Demokratiskt.
men också väldigt konkurrens. Ja, ja, jo, jo, precis. Det är klart att många har ju ett bra förspel. Så men skivbolagen har ju i stort spelat ut sin rätt. Liksom, tror ja, då, jag. Det känns ju... Det, många av våra gäster säger det. Det känns ganska irrelevant ofta. De måste få en annan roll. Liksom. Det måste vara något 360 i sådana fall, men... det, för mig skulle det kännas... Ja, men då får de ju göra sitt jobb om inte annat. Liksom. Och mina egna erfarenheter är därför jag har ett eget skivbolag och tar hand om all skit också. För att mina erfarenheter är... Sista plattan så jag hade ett bolag på var 2017. Och då blev jag helt rosenrasande på dem för de gjorde så jävla dåligt från sig. Så jag sa så här att är detta det enda promotionpaket ni kan prestera så här? Och det var liksom en artikel, liten artikel i Sweden Rock. Ja, men det är det ni kan åstadkomma. Det har jag kunnat fixa innan frukost på måndag morgon. Då kan man skicka ett sms. Ja. I stort. Ja, ja, då är det fixat. Så varför ska ni ta 50% av skiten för att göra sånt uselt jobb? Liksom? Absolut. De jobbar på det gamla sättet. Ja. Jo, men det är så här. Åh, ska vi sätta in en halvsida i GT? Finns den ens? Liksom? Ja, nu vet jag, men vem fan bryr sig? Liksom? Ja. Jag, alltså, jo, men, bortsprungen sköldpadda, Snow & Show släpper ett album. Sätta upp en lapp på Domus eller så. Ja. Finns Domus förresten? Vet jag, nej, men Coop liksom. Jo, men det är ett väldigt förlegat sätt. Liksom, för dem, det är inte deras pengar, det är inte deras barn. Va? Så jag sa så här till dem, jag blev så jävla förbannad, så sa jag att lämna bort min platta till er, det är lika oansvarigt som att jag skulle överlåta låta min granne som är dömd pedofil vara barnvakt åt min dotter. Liksom. Mm. Det är väldigt hårda ord kanske. Men det är lika oansvarigt, sa jag, för ni är helt värdelösa. Liksom. Och därför tänkte jag, nu kommer jag gör det själv. Jag kommer aldrig mer ha med ett bolag. Så länge inte de kastar miljoner efter mig. Och då kan du fundera på saker lite. Och då vet ni adressen. Ja, ja, snowshow.net. Eller .net. Slutligen då. Vad kan vi vänta oss från Snowy Show nästa gång? 2022, 2023 framåt. Har du redan en plan som du har liksom lagt någon femårsplan att det här ska göra, det ska göra? Eller är det så att du får spontana infall och måste genomföra dem? Alltså, jag tror att jag har märkt i, och man har ju lärt känna sig själv ganska bra genom att rannsaka sig och skriva en bok och sådär. Mm. Och då inser jag ju det att liksom, lite så som Lemmy sa, the chase is better than the catch. För många av de här drömmarna, alltså barndomsdrömmar som man vill infria, så de har jag faktiskt gjort. Bara för att komma till den insikten att, jaha, var lite mer värt än så här. Ja, och det är lite skrämmande så när Merciful Fate spelar headliner och Skilde 94. På den tiden var det inte så vanligt med stora festivaler. Men då var det så här 70 000 personer. Och då tänker man, wow, då måste jag vara euforiskt glad och grym och känna mig ett med Gud eller dylikt. Liksom. Så kliver jag av scenen, torkar lite svett och dricker lite öl och känner bara, hopp, var lite mer än så här. men vad är den här känslan som ska infinna sig av inre tillfredsställelse här och så. Ser att man har jagat regnbågar och satt upp de här målen för sig själv och har även en bucket list på att jag måste ha en dubbelhalsad vit SG som Alex Lifeson och säger, ja men nu har jag det, jag köpte det för 3 år sedan, jag var med den på en video och aldrig kopplat in den. du vet så här, det är många saker, det är bara bucket list, jag stryka det så här, men sen efter det då? Jag vet inte, om jag har ingen direkt femårsplan, det har ju varit på privat plan som jag har nämnt till dig, så har det varit kaotiskt
visst liksom år så här. Men när jag släppte min förra eller första egna soloplatta så att säga, 2018, då är det en sammanställning, jag kallar det ADHD eller vad du vill, men jag kan liksom inte, så att detta är liksom kon, smakprov från flera olika plattor som ska komma, som är i sitt koncept, för jag vill inte göra spretiga plattor, jag vill att det ska finnas en linje. Så ett att alla album. Är, ja, men det är Kiss Destroyer eller det är Rainbow Rising eller det är Appetite for Destruction eller vad det nu kan vara, för att det är som de är helgjutna i sig, i både sound och liksom textmässigt och hur det spelas och allting, så att det känns genomtänkt. Låtordning då? Ja, det är väldigt viktigt. Det är ju nästan borta nu, tänker jag. Låtordning och så här Spotify och... Jo, men tyvärr, alltså, där får jag en lösning på det. Jag ska säga det, för det är så jävla dum, så det är ingen som kommer att kopiera den ändå. Nu har jag släppt en låt i månaden, bara för att livslängden och så vidare, sådär, och sammanställa så, och bjuda in gäster och så. Och detta är musik som jag har skrivit. En låt, till exempel, jag har Dan Dark från Torch, som jag gillade när jag var liten. Jag blev så imponerad när jag såg dem 83, så jag döpte om mitt band till Rage Age efter en av deras låtar. Och så tog jag, de hade en låt som heter Gladiator, så jag skrev också en låt som heter Gladiator. Så och då var jag 16 bast, och nu bjöd jag in honom att göra och vara med och sjunga på den. Och även Michael Moon som var med i Madison. Och liksom, blev du inte lite så här pepp då? Kom det inte lite den där jo, men det är euforin det ju. Jo, men det gör det. Jag tänkte också just det här, att gå upp och dricka lite öl efter Roskilde. Och inte få den där kicken. Men här har du ju liksom... Jo, men jag jagar ju de där kickarna såklart. Ja. Liksom, så här, liksom, ja, men jag har gjort de här grejerna. Men vad fan tappar tråden här? Det var ju ovanligt. Nej, att du pratar om låtordning och exakt, det är nästan är borta nu. Så att, jag menar, nu släpper man en i månaden. Så att nästa platta jag tänkte göra, så ska jag inte ha, det ska ha en låt. Mm. Alltså, det är 45 minuter sång bara rätt av. Alltså, så kommer det vara A, B, C, D och olika titlar och så vidare. Så här, va? Men det är bara för att detta är en konceptplatta som jag har velat göra under många års tid. Ja. Och då kommer folk bli svinirriterade. Men då kan jag med hänvisning till att om jag läser en bok, jag vet inte hur du gör, om jag börjar titta på en film så hoppat jag till in i 30 minuter in i filmen. Utan jag tittar från början till slut så jag får ett sammanhang. Ja. Så, det heter, jag har hoppat fram till sprutscenen och så här, du kollar från början till slut. Va? Och läser du en bok så kan du inte bara börja på sida 39, då fattar du inte grejen. Liksom. Ja. Så att man lyssnar på plattan från början till slut och gillar ut det skit nere. Liksom. Ja. Music for dummies. Ja, men vi får vi se. Kopiera till min grumma idé nu. vi får se hur bandet rockklassiker en 45 minuter lång låt. Nej, men det, jag menar, I dare you. Vad ska man säga liksom? Ja, men det är som det är liksom. Jag menar, det här rockgrejen, alltså det börjar bli lite dammigt så jag menar, den här låten som Dan McCaffrey till slår jag på, eller heter det, är sista låten, det heter The End of an Era, och det är liksom tack och hej liksom, lite så. Jag har på i sen 1970 kan man säga, så jag tycker det börjar sen bli... Sen blir det Älvsborgsbron. Nej, inte min det. Okej, det är något annat. Men det är lite tragiskt så här, det börjar bli lite dammigt så här. Metal will never die, and everybody's getting rusty. Liksom. Ja. och lite sådär krokig på morgonen. Ja, men det är bara idag så gick David Roth ut och sa tack och hej, nu pensionerar jag mig. Liksom. Ja. Jag har all förståelse och all respekt för det. Men vissa andra som, skulle inte du lagt av för 15 år sedan? Liksom. Det här är ju bara sorgligt. Liksom. Ja. Kloka. Slutord från Snowy Shaw. Fan, tack slutord. Så hemskt mycket. Tack så mycket. Det var jättetrevligt det här. Så vi gör som vanligt. Vi säger horns up and pants down. Oj. Sådana farliga grejer.